En annan målvakt som har varit prestad och testad, det är ju Gustav Lindvall, speciellt numerärt underläge. AIKs keeper alltså, han har varit bra. Han har gjort riktigt bra match just nu. Han har alltså plockat några i krysset där han använder sin plockhandske på ett gudomligt sätt. Och var kommer han ifrån då? Han har varit fullsam, han har varit riktigt bra. Skellefteå-grabb, han också såklart. Det är ju något i vattnet där uppe, eller hur? 24-åringen som har fostrats i Skellefteå-led. Varit ute och rest i andra klubbar ett par år nu. Alltså utlånad till Arlanda förra säsongen. Men nu utmanar han ju verkligen Robin Ram, som annars är tänkt som första keeper. Skulle ha stått idag, sa man, men insatsen senast var så imponerande. Ja, men så var det. Alltså, det var precis det som Roger sa. Roger pratade om det just att Robin Ram skulle bli första, men sen Lindvall som har gjort det. Klart han ska få spela igen. Och jag tror att han kommer spela nästa match också efter dagens insats. Mm.